The major motion picture studios lost an estimated $6.1 billion to piracy in 2005. De amerikanska filmbolagen såg alltså fildelarsajten Pirate Bay som ett av de största hoten mot filmbranschen. Därför anlitade Hollywoods egen lobbyorganisation MPA, advokaten Monique Wadstedt, för att driva filmbranschens talan i Sverige. Med andra ord utföra lobbyarbete för MPAs räkning för att få politiker, polis och åklagare att ta problemet med fildelning på allvar. Redan i mars 2004 kontaktade advokatbyrån Rikskriminalpolisen. Så ert syfte var redan då att komma åt Pirate Bay? Ja, det var det. Men Rikskriminalpolisen upplyste Wadstedt om att polisens resurser var begränsade och att upphovsrättsfrågor inte alls var prioriterade. Men om advokatbyrån på egen hand kunde skaffa fram bevis mot fildelarna så skulle chansen vara betydligt större att polisen gick vidare med polisanmälan. Det fanns ju en mycket duktig polis som hade hand om det här, men han var ju liksom ensam om att göra det, så det fanns ju en del saker som han inte hann med. Och eftersom polisen inte hade resurser nog för att kartlägga Pirate Bay så hyrde MPA in utredningsföretaget Gotia Protection Group. Och efter ett omfattande spaningsarbete så överlämnades 3 detaljerade rapporter till Rikskriminalpolisen. Privatdetektiverna hade alltså bedrivit förundersökningsarbete i samarbete med svensk polis på uppdrag av en amerikansk lobbyorganisation. Men trots advokatbyråns ansträngningar ledde inte detektivarbetet den här gången till en nedstängning av Pirate Bay. Men Monique Wadstedt gav inte upp. Istället kontaktade hon nu justitieministern Thomas Bodström, en gammal kursare från juristutbildningen. Hennes ambition var att få till stånd ett möte mellan Bodström och MPA. Mötet blev av, men statssekreterare Dan Eliasson tog justitieministerns plats. Diskuterade ni då det enskilda ärendet, ja, Pirate Bay? Vi berättade då om våra erfarenheter av The Pirate Bay. Vad sa Eliasson under det här mötet? Eliasson, så vitt jag uppfattade, hade inte klart för sig att Sverige hade verkligen blivit en sån här knutpunkt. Så att han blev väldigt berörd av det här. Och jag tror att han insåg också att det här var ett bekymmer för Sveriges internationella relationer. Via MPA utövade den amerikanska filmindustrin alltså påtryckningar på justitiedepartementet för att politiker, polis och åklagare skulle agera mot fildelarsajten Pirate Bay. Det här har Sveriges Televisions rapport ikväll ytterligare kunnat bevisa. Det enskilda ärendet Pirate Bay har vid flera tillfällen diskuterats och någon gång i våras kallar statssekreterare Dan Eliasson till sig överåklagare Sven-Erik Alhem för att ha ett möte om fildelning. Dan Eliasson var intresserad av att veta hur handläggningen, hur den gick i Sverige. Om Pirate Bay? Ja. I samma veva får kammaråklagare Rosvall, IT-åklagaren, reda på att regeringen sagt att upphovsrättsbrott nu ska prioriteras. På hans bord ligger bara ett sånt ärende, Pirate Bay. Och nu lägger han det överst i högen. Den 7 april kallas han till justitiedepartementet av 2 höga tjänstemän nära Dan Eliasson. Här får Rosvall reda på vad som egentligen står på spel om inte Sverige tar upphovsrätten på allvar. I det sammanhanget så nämndes det hot om svartlistning inom ramen för World Trade Organization och sånt. Att sådana hot hade framförts från den amerikanska regeringen. Till vem då? Till den svenska regeringen. I form av handelssanktioner då från USA? En svartlistning inom ramen för WTO, ja. Det framhölls väldigt noga att jag absolut inte fick uppfatta den information som jag fick som någon sorts styrning om vad jag skulle göra och inte göra. Men bara 1,5 månad senare, den 31 maj, så beordrar plötsligt åklagare Rosvall 65 poliser att slå till på 12 adresser runt om i Sverige för att stänga The Pirate Bay.